Man kan ändå säga att vi i Sverige och Skandinavien har vi kommit rätt så långt. Ja, förhållandevis, men man kan göra mycket mer. Så svenska kvinnor, kvinnor och kvinnor i Skandinavien har det generellt eh, rätt så bra. Men hur är det då i andra kulturer? Hur är det att leva som en muslimsk kvinna idag? Vi har med oss en expert, här idag, Christian Steiner. Välkommen. Kan du beskriva deras vardag? Ja, Det varierar så sagt, från land till land. men tar att Saudiarabien är ju kvinnornas situation väldigt kringgärdad. Man har mycket liten rörelsefrihet. Som västerländsk man så tycker man att det är väldigt konstigt hur de här männen... Det är precis som att de inte ser kvinnorna. Det har inte heller deras behov Nej. eller deras framtid. Ja, verkligen. Det är fascinerande. Det är väldigt fascinerande, liksom, att man, bara liksom, som, som bortblåsta. Mm. Man, man går förbi dem som spöken, mm. nästan.